Nu är det jul i vårat hus. Nej, undrar var vi är någonstans. Oj, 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 oj. Världens lyxigaste hotell. Det är Dubai, som ni kanske fattar nu då. Ska vi prova havet eller? Fin sandstrand har vi. Vi går där i havet va? Det är så gött här va? Fin strand va? Funkar väl? Oj oj, 32 är det havet. Fy fan vad gött det är. Alltså regnar det hemma? Jag har julmust med mig i alla fall, så jag har lite känningar om hur det är att ha det kallt hemma i alla fall. Inte fel. Fy fan vad det är gött att jävlas. Det är det bästa som finns. Humor. Ja, det är så maffigt här alltså. Oj, jag zoomar lite för mycket. Så är det. Blå himmel, ja. Ska bli 37 grader. Inte ett moln så länge ögat kan nå. Nej, jag får båda. Ha det gött, gubbar. Så här ser vågorna ut förresten.